På P27, det handlar om David som tänker sätta in ett lika stort belopp på ett bankkonto i slutet av varje år. Han räknar med att den årliga räntan är 2,5% och han tänker göra 8 insättningar. Vilket belopp ska han sätta in varje år om det efter 8:e insättningen ska finnas 100 000 kronor på kontot? Okej? Okay. Då har vi, om vi tänker på S av 8 som är 100 000 kronor. Och A, det vet vi inte. Då skriver vi X. Innan kanske vi fortsätter så har vi S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N så drar jag med 1. Du är där med K så drar jag med 1. Så vi har ju redan S av 8. Det här 100 000, det skulle finnas där. A vet vi inte, K vet vi. Det är förändringsfaktor 1,025. Så. Så har vi x multiplicerar med 1,025 upphöjt till 8. Så tar jag med 1 vidare med 1,025. Så tar jag med 1 är lika med 100 000. Då har vi x multiplicerar med 1,025 upphöjt till 8. Så tar jag med 1. I parentes dividerar man 0,025. Är lika med 100 000. Om vi multiplicerar båda led med 0,025. 0,025. Så den här blir 0. 1 menade jag, inte 0. Så har jag 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3. Så 25 multiplicerar med 100, då blir det 2500 här. Så har vi 1,025 upphöjt till 8, så tar jag med 1. Dividerar vi båda led med 1,025 upphöjt till 8, så tar jag med 1. 1,025 upphöjt till 8, så tar jag med 1. Den här hela blir det. 1, så har vi x är lika med vår inräknare. Hoppas att ni ser den. Ja, ser den. Så har vi 2500. Dividerat med 1,025 upphöjt till 8. Så tar vi med 1. Så har vi 11447. Cirka 11447 kronor måste David sätta in i sitt konto.